Jag ska bestämma f' 2 om funktionen ser ut så här. Jag börjar med att derivera funktionen, så jag tar fram f' av x. Då tar jag 3,5 multiplicerat med 2 som blir 7. Sedan så får jag då ett x och så sen så den här exponenten minskar med 1, alltså blir det 1 och då skriver man inte ut den. Sedan har jag minustecken och så skriver jag 10 här och derivatan på x, det är ju 1, så det blir bara 10 sådär. Och så sen skriver jag då f'2 och så sätter jag in en 2 istället för x här i derivatans funktion. Så då får jag 7 multiplicerat med 2 subtraherat med 10. 7 gånger 2 det är 14. 14 subtraherat med 10 är lika med 4. Så i a så blir svar f'2 är lika med 4.